Hallå på er! Här sitter jag superförkyld så att jag låter lite konstig måste jag säga. Men det är så här att det finns ett tema just nu som jag känner att jag bara inte kan ducka för. Det hölls ett riksdagsval i söndags. Vi valde en ny sammansättning i riksdagen och fick ett ganska krångligt parlamentariskt läge kan man säga för att bilda en regering. Och det här framgick med all önskvärd tydlighet av partiledarnas smått förvirrade uttalande under valnatten när alliansförespråkare påstår att Stefan Löfven nu i och med av det här valresultatet måste avgå. Att det skulle vara någon form av konstitutionell, alltså grundlagsreglerad skyldighet för statsministern att avgå vid ett sånt här osäkert parlamentariskt läge. Medan statsminister Stefan Löfven säger att nej, det här valresultatet gör inte alls att jag måste avgå utan jag kan sitta lugnt i båten och gå vidare. Jag tänkte att jag väldigt kort ska reda ut vad som gäller utifrån regeringsformen och lite av förarbetet till de bestämmelser i regeringsformen som är aktuella. Jag får också be om ursäkt för att ljudet och bilden är lite extra dålig idag. Det är för att jag sitter hemma på grund av förkylningen och alltså inte har tillgång till webbkamera och mikrofon som jag har på jobbet. Då ska vi se, då ska jag bara klicka ner mig själv lite här. Vi är i regeringsformen och för en gång skulle jag ha valt att öppna regeringsformen via lagen.nu. Jag tycker att det är ett ganska smidigt sätt när man vill komma åt till exempel förarbeten som vi ska ha nu. Vi går till 6 kapitlet som handlar om regeringen och jag kommer att prata om ett par saker här som är relevanta. Det första, det är hur ser ordalydelsen ut utav regeringsformen idag, det vill säga vad står det rent konkret gällande om statsministern måste avgå eller inte? Och då är vi 6.3, alltså 6 kapitlet, 3 paragrafen regeringsformen. En nyvald riksdag ska senast 2 veckor efter det att den samlats genom omröstning pröva frågan om statsministern har tillräckligt stöd i riksdagen. Om mer än hälften av riksdagsledamöterna röstar nej ska statsministern entledigas, det vill säga avgå, tvingas bort. Här får vi ju ett svar på frågan om Stefan Löfven har möjlighet att sitta kvar eller inte. Nämligen att det har han. Omröstningen, den så kallade obligatoriska statsministeromröstningen, ska hållas senast 2 veckor efter det att riksdagen samlas igen efter valet. Det vill säga att det nya riksdagsåret börjar. Och där är vi inte riktigt än. Det som kan hända det är att man avgår självmant. Och då är vi på andra stycket här. Omröstningen ska inte hållas om statsministern redan har entledigats. Alltså att man har antingen avgått självmant eller avsatts genom en misstroendeförklaring. Misstroendeomröstning ska jag prata om alldeles strax lite kort också. Först bara ett begrepp här. Negativ parlamentarism. Om mer än hälften av riksdagsledamöter röstar nej ska statsministern entledigas. Det är alltså inte så att statsministern måste få ett positivt stöd av mer än hälften utav riksdagsledamöterna, utan det räcker för statsministern att mer än hälften inte röstar mot honom så kommer han kunna sitta kvar. Det kallar vi negativ parlamentarism. Negativ parlamentarism har vi också vad gäller misstroendeförklaring. Vi kan ta det lite kort. Kontrollmakten, 13 kapitlet. Misstroendeförklaring. Riksdagen kan förklara att ett statsråd inte har riksdagens förtroende. Det är så kallad misstroendeförklaring. Det har vi även här. Ska vi se var vi har den då. Just det, för en misstroendeförklaring krävs att mer än hälften av riksdagens ledamöter röstar för den. Det vill säga egentligen då att det räcker för statsministern, om det nu är han som misstroendeförklaringen riktas mot, att inte tillräckligt många röstar emot honom, alltså för misstroende votumet, för att han ska kunna sitta kvar. Det var en liten avstickare. Vi stannar kvar här vid 6.3. Då tänker jag så här, för att finns det någonting i någon annan rättsregel som kan tala om för oss fall det där alliansuttalandet, statsministern måste avgå, att det har någon slags bäring. Och då kan man titta i förarbetet. Här ser vi att lagen är ändrad 2010. Gjordes en jättestor omläggning av våra svenska grundlagar 2010. Vi kan öppna en ny länk här så att vi får, eller en ny flik.
Lite segt internet just nu för vi har elektriker hemma som har brutit strömmen, men vi får köra via min telefon här. Vi öppnar proppen, alltså propositionen, och då har jag letat upp att det är i den proppen och inte den andra proppen. Det kan man ju kolla först själv annars. Propositionen som alltså regeringens förslag till grundlagsändringen i det här fallet. Vi ser om min telefon vill hitta överhuvudtaget. Ja, det gjorde den. Kan man kolla i innehållsförteckningen. Vi ser ett sjunde kapitel här i proppen som heter förhållanden mellan regering och riksdag. Prövning av regeringsfrågan efter val. Och då är det så här att det här gällde då, den här proppen skrevs ju med den föregående lydelsen. I den föregående lydelsen av sjätte kapitlet, tredje paragrafen, så stod det inte att man var tvungen att hålla ett val om statsminister, en omröstning av statsministern. Utan statsministern kunde sitta kvar tills någon väckte misstroende. Så vi tittade på nyss då i 13 kapitel 4 paragrafen. Nu så har man ju då infört, i och med att den här propositionen gick igenom och vi fick den här grundlagsändringen, så har man då infört det här som står i 6.3 idag, nämligen att en obligatorisk omröstning ska ske om statsministerns förtroende i parlamentet, alltså riksdagen. Men jag ska inte läsa igenom hela det här nu, men när man läser igenom det här så finns det ingenstans något stöd för att statsministern måste lämna sin post innan den här obligatoriska statsministeromröstningen som alltså är senast 2 veckor efter att riksdagen har samlats igen efter sommarledigheten och efter valet här. Det står ingenstans att han måste göra det om det är ett oklart parlamentariskt läge. Utan det enda som står, det är lite argument för och emot den här formuleringen då att man ska ha ett obligatoriskt val. De flesta remissinstanser var positiva till att ha ett obligatoriskt statsminister, en obligatorisk statsministeromröstning, alltså gå ifrån det man hade innan där man var tvungen att väcka misstroende för att statsministern skulle försvinna. De flesta remissinstanser var för den här förändringen, tycker att det var bra för att man ger folket en större legitimitet för regeringen om frågan om statsministerns och hela regeringens förtroende prövas efter varje val. Någon remissinstans var inne på att man skulle pröva varje enskilt statsråds förtroende, alltså att man skulle gå igenom hela regeringen och pröva alla olika ministrars förtroende. Men det gick inte igenom. Det var ingenting som propositionen föreslog heller. Så, det här var en lång utläggning av en komplicerad fråga. Det är mycket möjligt att statsminister Stefan Löfven måste avgå, men att han måste avgå innan det här obligatoriska statsministeromröstningen 2 veckor efter riksdagen har samlats stämmer ju inte, under förutsättning att man inte under den 2 veckorsperioden väcker misstroende mot honom enligt med 13 kapitel 4 paragrafen av regeringsformen som jag har möjlighet att göra. Så det var väldigt kort om det. Hoppas att det har bringat någon som helst klarhet i den här väldigt komplicerade frågan som tyvärr våra nyhetskanaler är lite dåliga på att rapportera kopplingen till juridiken i, och man har väl inte riktigt heller vad jag har sett i alla fall bemött de här olika sidornas ståndpunkt i frågan vad gäller vem som har rätt och vem som har fel i uttalandet om statsministern måste avgå eller inte. Tack!